Hej! Idag har vi arbetat med Sara och Thomas, kapitel 8. Vi har tränat extra mycket på de här orden och meningarna. Jag kommer att läsa in dem så att ni kan träna på uttalet hemma. 1. Utanför porten. 2. Utanför porten. 2. Ali har efterlyst Nelson. 3. Ali har efterlyst Nelson. 3. Vi ger inte upp. 4. Vi ger inte upp. 4. Någon bultar hårt på dörren. 5. Någon bultar hårt på dörren. 5. Skälla. 5. Skälla. 6. Mardröm. Mardröm. 7. Rymma. Rymma. 8. Stel. Stel. 9. Obekvämt. Obekvämt. 10. Securitasvakt. Securitasvakt. 11. Mobilen har blivit stulen. Mobilen har blivit stulen. 12. Det är jämnt. Det är jämnt. Träna gärna på uttalet. Lycka till!